Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att roasta de nykläckta Ex on the Beach-deltagarna. Det är dags för Jasse reagera. Thank you. Next. Hörrni, varmt välkomna tillbaka till en helt ny reaktionsvideo med mig, yours truly, Queen Jazz. Och som vi såg i förra avsnittet så kommer det ju hettas till rejält och röras om i grytan, eftersom att jag tror att det skjuts in lite ex nu. Och jag gillar fan det, hörrni. Alltså kommentera i kommentarsfältet om ni håller med, för jag känner så här: gärna ex direkt. Skjut in dem bara, en efter en, så att alla bara börjar bråka. För det är det vi vill se, eller hur? Och med de sunda och vettiga orden sagda så tycker jag att vi kan trycka på play och börja titta på det andra avsnittet utav Ex on the Beach. Då sätter vi igång! Got so much energy today, I'm feeling my ADHD just floating around. Okay, let's do this shit. Varför gör den så här varje gång? Så, nu. 1, 2, 3. I'm used to rolling out of bed with a ringing in my head. Feeling up there. Edvin är jag väl lite intresserad av. Men alltså det går i vågor. Alltså det är lite så här. Alltså ena stunden kan jag vara intresserad, sen så sjunker det igen. För han är ju inte min typ egentligen. Men det är personligheten jag gillar. Jag hånglade med Emil, Amanda, Edvin. Jag hånglar nog med alla, även fast de inte vill. Classic. Bara tryckte ner tungan i allihopa. Aj, aj, aj. Var inte så fucking glada. Nu kör vi. För ni vet att det är kört. Du väljer en kille att gå på dejt med. Okej, det var ju för bra. Det är ganska smickrande och globalt faktiskt. Som första dejt. Wait for it. Wait for it. Osta. Jag ostade. Anledningen till att jag valde Ludde var ju för att vi har klickat så jävla bra. Vi skrattar, vi har kul. Han ser bra ut. Är inte färdigt? Jep. Åh, för fan. Nej, jag får spy. Ida, Edvin och Amanda, ni ska till stranden. Nej, jag vill fan inte ha in något. Första stranden, okej? Fuska inte nu, spola inte fram, gör ingenting, för då kommer jag bli besviken på er. Vems ex tror ni kommer utav alla de här tre som ska gå till stranden? Kommentera ner i kommentarsfältet. Jag vill läsa vad ni tror. Så don't you guys cheat. Don't roll the clip, okej? Stay here and comment. Fy fan. Vems ex kommer förstöra den här semestern då? It's a girl. Jag vågar inte titta. Tills jag såg tuttar. Big tuts and a great ass. Who are you? Ice, ice, baby. Jag älskar att flirta, så det här är perfekt för mig. Jag är så taggad om min tur. Vad sa hon? Jag älskar att flirta, så det här är perfekt för mig. Gumman, du har hittat ditt program. Bra jobbat. Du är massa snygga singelkillar. Vad har ni för relation då? Det var en vanlig utkväll i Stockholm. Vi träffades och vi har velat träffas och så, men vi har inte kunnat på grund av avståndet. Så att... Om det inte är någon annan i huset som faller mig i smaken, då vill jag ju se med Edvin, så här, kan det bli något mer? För vi har ändå haft väldigt bra kontakt nu i ett halvår efter. Men aha, och du är här för att... Oj, det lät jättedryg, men... damma av den gamla byrån, så att säga. Alltså, det jag får se vad som händer, det är inget dåligt. De är otroligt lika, Amanda och Erika. Ja, fan, sanning. Skål och tack för en jättemysig dejt. Tack för att du valde mig, det var supermysigt. Skål. Det bästa med Jasmin är den energin hon sprider. Hon ger mig en energi. Oh, det är något jag uppskattar. Hon är rak och ärlig. Det är där. Paus! Amanda, det kommer vara fokus på henne. Jag var hamna avsnittet! Paus! Jag måste gå på flygplansläge. Det här var ju jätteorutinerat utav mig. Jag ber om ursäkt, everyone. Hon ger mig energi och det är något jag uppskattar. Hon är rak och ärlig. All eyes on Amanda. Det kommer vara fokus på henne hela tiden, liksom igår. Det är liksom det är henne jag kör på just nu. Så det här är liksom svitens. Får se om du hamnar här. Du kan ta min plats. Jag skiter bort den, så du kan ta den om du vill. Men ni har bara träffats. Stelt. Varför ska det alltid vara så jävla stelt? Ja, varför? Alltså, han är väldigt mycket stelt. Jag får panik. Jag kan tänka mig att ta en dejt med dig. Han har ju varit den som har varit mest så här, på Erika, vi måste ses, jag vill gå på dejt. Så han har ju varit mer framåt. Men han är nog väldigt vettig, tror jag. Men samtidigt, han säsongar ju väldigt mycket. Ja. Och det är så här,
Det är lite alltså, mageluff-varning. Ja, men jag tänker, när jag hör säsongen, jag tänker såhär mageluff, klamydia bara de kommer in för dörren. Alltså typ sånt där, men... Ja, jag förstår. Det enda faktiskt väldigt vettiga jag har hört de här tjejerna prata om i det här avsnittet. Helt rätt, helt sant, 100% korrekt. Fuck boys, fuck boys, fuck boys. Och har du tänkt annars, på? Jag vet inte, jag tänker typ kul att lära känna, jag går inte in i siktet, bara tall. För att få Amanda på fall så jag behöver bara göra min grej liksom. Jag behöver inte tänka på något speciellt så, utan jag ska bara göra mig och så kommer det hända. Okej, jag har en fråga till Erika. Vem är snyggast huset av killarna? Ludvig i så fall, om jag baserar på personlighet och allting över första timmarna här. Absolut. Amanda, sanningen Ludvig. Fan Ludvig, du är populär i år, gubbe. Vem huset har du mest intresse för? Alltså Edwin är den som har visat mest, han har visat mest intresse för mig. Alltså. Men vänta nu, du sa innan i soffan att han är borta, du vet. Ja, jag kände så ett tag faktiskt. Jag vill inte vara en kortlek eller gå till hans kortlek. Jag kände så här när jag såg lite... Men du sa att du var klar med honom. Jag kände mig ganska klar när lite det här är lite typiskt Ludde. Aja baja dig Ludde. Fast jag gillar ändå att han gör det, för han vet vad han håller på med just nu. He's triggering, he's throwing the fucking bensin into the fire so it's gonna explode very soon. I can see what's happening here, guys. I hope you also can see it. Jag kände att hon såg för fan ut som mig. Och då kände jag... Det är fan heller inte. Jag ska förklara mig. Nej, men det var väl Ludde som gick igång av att jag sa att jag inte tänker röra Edwin mer. Inte för att jag och Edwin gjort så mycket, vi har bara hånglat. Men han blev sur för att jag sa att jag backar därifrån nu för att hans ex kom in. Och hon såg fan ut som mig. Jag tänkte så här, okej, han samlar på sådana här tjejer som typ ser ut så här. Det är min första, för du är lite mageluppglidare, förlåt, men du är ju det. Och min första tanke var, okej, han har massa sådana här i bagaget. Syra inte! Du kan inte sätta den stämpeln på mig, skojar du? Du kan inte sätta en stämpel på mig att jag är mager. Jag sätter ingen stämpel på dig. Vet du vilken stämpel det är, eller? Nej, det vet jag. Det är en gro. Hallå, Amanda, vad fan sysslar du med? Man stämplar inte någon man inte ens känner. Alltså, det är inte okej. Okay. Men jag ska säga varför jag tycker att magluffstämpeln är för nedre. Ja, men kan han få förklara det? Det är så lite kallt. Alla har jackor på sig. Det är samma sak som en fuckboy ungefär. Ja, precis. Jag fick fråga. De menar att han är fuckboy? Ja. Och ändå är du mest intresserad av en fuckboy? Ja. Dubbelmoralens mamma. Och varför känns det som att jag håller på att bli en till? Tacka nej, tacka nej, tacka nej, tacka nej. Ni vet det hysteriska klippet när Ludde har alltid liksom... Ludde börjar alltid bråka med tjejer. Jag fattar inte varför. Ja, whatever. Vi får se hur det här ska leda. Bestämde kring. Tacka nej, bråk igen. Hon ligger på en alltså, jävligt tunn tråd just nu. Hon har ikväll och i natt på sig alltså göra rätt och göra om. Gör hon rätt, då, alltså, absolut, då är vi back on track. Men alltså, annars, det, då kastar jag. Det är smuts. Edwin! Ja. Alltså det känns som att Tola, jag tror ärligt talat, han är lite svattis tror jag faktiskt. Han är lite ledsen att han inte fick sova med henne i sviten igår när han frågade henne. Kolla, jag sa själva att vi ska ha öppna kort mot varandra. Absolut. Och jag säger till dig att jag har fått frågan väldigt mycket nu. Och så här, känner du att Tola är lite svartsjuk? Svartsjuk kan man kalla det. När några känslor. Ja, precis. Jag kan inte få känslor för en brud. Nej. Första kvällen. Bara för att du fick dissen eller vad fan du vill kalla bussen för. Nej, men alltså, om vi kallar den så där, jag hade ändå... Det var ändå positivt svar. Ja. När vi var i sviten, hon sa att okej, okay, jag är intresserad av dig lika mycket som av alla andra killarna. Mm. Vill du veta vad hon sa till mig eller? Hon bara, alltså jag har typ skuldkänsla över att jag bara pussade Tola för att jag tycker inte så han har inte känt till. Därför ska hon gå och säga det till dig med. Hon ska gå och be om ursäkt till dig, bara Tola, jag ber om ursäkt när jag kysste dig. När du inte är min typ. Har hon gjort det? Nej. Det tycker jag är fel, det är lågt. Då tycker jag att du ska ta upp det med henne nu. Mm. Jag kan ta det lätt med henne, jag säger till henne att du borde gå och be om ursäkt. Liksom. Att du säger en grej, du gör en grej. Hon säger en sak till mig. Jag kan inte ta det här, säger jag. Det är samma sak. Som att hon sitter och säger till er att, att hon bara är ett kort i min kortlek. Och sen bullshit under mig. Det är exakt samma sak. Man ska höra det direkt. Vi går ner nu. Ja, vi går ner. Tjena. Jag säger till Amanda att hon ska stå för det hon sagt och det exakt. Hon har gjort. Och hon ska be om antingen musik. Om hon vill ta det på sidan eller så framför. Eller inför alla. Det väljer hon själv. Alltså Amanda, om du fortsätter så här och du inte gör upp för det du har sagt och liksom står för det du har gjort. Jag kommer inte bara pausa utan jag kommer fucking trycka på flashback och då är det bye. Flashback. Mm, vad menar han? Jag kommer trycka på flashback. Det är väl för fan ett forum. Han bara, jag ska trycka mig in i flashbackforumet och kasta ner dig där.
det du har sagt till mig om grejen du talar. Till mig säger du att du kysste honom och du kände han inte din typ och misstag och bla bla. Men du har sagt till honom att du kysste honom att han är finast människa och bla bla. Du är finast person, jag sa det. Jag vill bara att du ska gå till honom och säga så här, jag ber om ursäkt. Över att jag gjorde det när jag inte menade det. Liksom, vad menar du inte? Kyssa inte. Men lyssna. Ni är för fan som tjejer hela fucking högen, så snälla! Jag är trött på detta nu faktiskt. Vad händer? Nej men på riktigt, jag orkar inte mer. De är ju för fan som tjejer. Okej, men... Nej men det är inte det där. Nej men de här killarna är som tjejer. Jag kommer och säger till mig att jag ska gå och be Dola om ursäkt. För att jag ångrar att jag pussar honom för jag har inget intresse för honom. Ja, det är fucking 99. Säger inte till och med vad jag ska göra. Förlåt, men pojkar säger inte till och med vad jag ska göra. Hon säger till dig. I like you. Dig, I like för att you. Du är min typ. Du är bäst personlighet. Hon kommer till mig sen när vi har klickat och säger så här. Alltså förlåt, men det här är väldigt lättkränkta män. Eller pojkar, eller vad vi ska döpa dem till. Det har gått 2 dagar! Låt tjejen få gå runt och känna efter lite. Alltså man lär ju känna varandra fortfarande. Alltså jag är helt på Amandas sida i det här. Jag tycker inte att hon har gjort någonting fel för det liksom har gått typ 2 dygn. Alltså låt en gumma för fan få smaka på huset lite innan hon bestämmer vem fan hon vill ha. Det är väl helt okej liksom. Han är inte min typ, jag står inte för kyssen, jag ångrar det. Jag ångrar det så jävla mycket att jag visade mitt intresse för henne. Stå bara för vad man har sagt och vad man känner. Ja, fast jag står för att jag... Jag kommer hata henne nu. Fan. Amanda. Min värsta kaos kom inte fram mer än jag sa. Jag försökte prata med Amanda, men sen så avbröt Erika. Så att jag vet inte, men det verkar som att Amanda... hon måste steppa upp alltså. Nej men det är jag tycker alltså, att vad menar du? Jag är falsk för att jag inte går och säger att han har tål. Alltså om jag har någon jävla skyldighet att gå och säga till honom. De är ju inte tillsammans! Jag vill veta, känner du att du... ångrar att du på Södertal. Nej men tydligen är det alltså, så. Alltså vad i helvete, det här är liksom en gruppkonversation i hela gruppen. Jag mig själv varför det jag gör det. Jag ångrar det om det får dig till att tro att jag är intresserad. Det är det enda jag skulle ångra. Så att jag, nej jag är inte intresserad. Jag är intresserad av dig lika mycket som alla andra av killen. Fast jag är inte mindre intresserad av att lära känna dig som person. Varför säger du till mig att du är intresserad? Alltså oh my god, vilka barn! Du får vara tyst för det, jag är fucking trött på. Lyssna, du säger till mig. Jag är jätteintresserad. Du kommer till mig, okej. Jag visade mitt intresse. Men, alltså, Alex, jag visade med respekt. Men jag... allt det här ska ju handla om mig, så nu kan vi bara låta mig prata. För allt ska ju handla om mig, så nej. Jag tycker du är jättefin som person. Ja, du kan vara tyst, helt seriöst. Nej, men tyst. Prata inte. Ja. Jag är den som har rätt i allt nu. Alltså, tryck inte på sidan. Vad sa jag till dig? Saken är också att jag har sagt så här. Men hon höll ju tal för dig igår, så att du vet vem du är. Och jag sa till dig. Alltså, tryck inte på bordet. Låt henne prata, alltså. Vad är det som händer? Fucking muffar en man. Driver han, eller? Driver du på riktigt nu? Vad sa du till mig? Jag fattar inte. Alltså, vad händer nu? Alltså, vänta. Det här är liksom ett definitionsexempel på varför man bara ska gå iväg med den människan som hade en grej med den andra grejen och bara lösa det. Nu har vi alltså gruppparterapi här i ett sovrum och alla försöker prata. Alltså, vad är... Förlåt, jag tycker det är skitbarnsligt. Kommentera jättegärna vad ni tycker. Jag tycker att det här bråket är det oklaraste jag har sett. För att det känns egentligen i grund och botten som att det är killarna som är lite buttert över att hon inte riktigt har så här. Ja, men hon hade bara inte bestämt sig vem hon helt enkelt ville kanske fatta tycke för. Och som sagt, det har gått en dag. Kom igen, lugna ner er. Det kommer komma in hur mycket folk som helst. Jag sa så här, tryck inte alla på, låt henne prata sig vad hon tycker och tänker. Men det går inget mot där, skämtar du? Man snälla, smöra mer, Emil. Sen att han går på Emil, för att Emil försökte ändå säga att alltså, ni kanske ska chilla lite grann. Så att Emil hoppar på Emil för att jag börjar skrika. Alltså, det här har eskalerat totalt och jag vet inte vad jag ska säga. Jag menar absolut inget till dig. Jag är inte på din sida, jag är inte inblandad. Du ska vara på hans sida, fan. Du är inte på din sida. Du är inte på hennes sida, men du ska vara på hans sida. Ingen av oss ska fucking välja henne. Har jag valt henne? Lyssna! Så fort hon fucking lämnar min sida för någonting hände. Du tog svansen på det. Du fucking sprang iväg. Jag fattar inte ett skit, alltså. Det är väl jättesvårt. Smörar, så sjunger om att du glider fram. Alltså, smörar. Kom igen. Han kanske bara är en fin människa med ett fint hjärta som bryr sig om en tjej som typ alla ville skrika på. En hel grej. Kolla in och så alla bara kommer in och bara kaxa. Du! Det enda jag sa! Lugn, låt henne prata. Gå in där, det är inte så att jag väljer, alltså.
Det känns lite som att du såg din chans att gå in till henne för att du vet, fattar du? Emil, jag tycker inte illa om dig, men du har kvällen att bevisa. Punkt. Jag är så jävla trött. Alltså, jag fattar ingenting! Jag är så jävla trött på det just nu. Vad fan är det för jävla killar, helt ärligt? Jag önskar att folk kunde ta och sköta sin egen skit och bara låta mig vara just nu. Faktiskt. Sanning. Sanning. Alltså, kvällen ikväll, det är alltså som att faxa en ost. Det är kladdigt. Alltså, vad fan pratar Ludde om en ost, liksom? Från mig. Det är ingen som har sagt till mig. Nej, men lyssna, Hanna, det är ingen som har sagt till mig. Jag tror Edwin tog sig ganska hårt av att när han hörde att Amanda sa att han är magrig för kille, för det är väl ingen bra grej, liksom. Jag vet inte om det här går att lösa, alltså det känns som att jag kommer att fan inte sova med Edwin efter detta. Jag kan tydligen inte säga någonting till dig, för då ska du som en jävla fjolla gå och säga det till alla till. Fjolla? Jag går och säger det till Tola för att han går och säger en sak till mig. Det handlar om respekt men, mot människor. Vänta, så om jag pussar någon kille... Du går och säger direkt till folk att jag tvingar dig att be om ursäkt. Det gör du. Amanda, du säger jag tycker att du ska gå och be om ursäkt för någonting du inte står för. Vad står jag inte för? Du står inte för att du sagt till mig att jag ångrar att jag pussade Tola och han inte men min tid. Men varför måste jag gå och säga det till honom? Fan, snälla. Alltså jag fattar ju ändå henne där, för att grejen att hon sa ju det typ för typ bara några minuter sedan. Hon bara, men jag vill inte säga exakt det jag kände för att jag vill inte såra hans... Alltså ibland är det ju bättre att hålla vissa saker inom sig. Typ till exempel att han inte är hennes typ. Det måste man ju inte trycka upp i hans ansikte. Varför ska hon göra det? Hon har sagt att jag är inte intresserad. Men hon behöver inte säga ordagrant. Men det här är inte min typ på grund av... utseende, bla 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 bla, för då blir det jävligt, det är ju taskigt. Alltså jag fattar verkligen henne, jag fattar inte varför de andra inte förstår. Fan, det var det är jättekonstigt. Du eller? Ja, nej, mår du bra? Mår du bra? Jag har faktiskt min bästa kvinnosyn av alla här. Jag trodde det fram till nu. Nej, men du kan... Nej. Nej, rör mig inte, Amanda. Nej. Du är inte värd min fucking tid eller min energi med ditt beteende. Du spottar på mig så du bara sjunger om att... Nu kan Edwin snacka hur mycket skit han vill, för han är en magaluftglidare. Han vill ha drama. Och sen vill han ha lite drama till. Alltså, jag och Amanda kommer inte gå framåt någonstans just nu. Hon ska försöka snacka sig ur det, men vi kommer aldrig gå framåt. I'm done. Okej. God morgon. God morgon. Som Lina sitter och tillbägar. Alltså, för fan. Jo. Jesus Christ. Stämningen i huset i morse, det var lite stelt. För det känns inte som att folk riktigt kan släppa gårdagen. Vem fick frågan? Amanda. Okej. Okay. Och då blev Ludde så här, okej, men du sa att du var klar. Du vill inte vara kort i hans kortlek, förstår du? Mm. Så varför sitter du här nu och säger så? Och hon bara, du är magaluftglidare och bla bla. Ja, hon och så här, tog fram magaluftstämpel och stämplade sönder mitt liv. Alltså så stämplade mig som en grov, äcklig fuckboy, så whatever. Jag känner mig fett förändrad för att det är... För att han har ju suttit här och bara sagt att det är henne jag vill köra med. Men du sa ju likadant till mig. Vänta, stopp. Ja, okej. Okay. Det sa han. Stackars lilla Edwin. Hade jag varit i Edwins skor så hade jag inte gett Amanda en andra chans. Alltså, för att jag är en principkille. Och när principen har bryts, då bryts de. Nu ni. Alltså räcker det inte med drama nu? Kan det komma en padda också? Ludde, Erika och Amanda. Ni ska ner till stranden. Inte fucking ner. Du var inte du på stranden? Jo, jag kommer. Alltså jag pallar inte den här mentala stressen. Jag ska ner till stranden igen. Alltså det känns ju för jävligt. Det känns... Jag höll på att spy igår. Nu kommer jag alltså den här mentala stressen jag känner av. Jag orkar inte mer. Nej! Alltså jag har inte ens reagerat på att det var slut. Okej, vänta. Vi måste kolla vad som händer i nästa avsnitt. Jag är så exalterad. Vad fan? Så det får man inte göra. Känsla av att det kan vara Amandas ex faktiskt. Ja, tyvärr kände jag också att det skulle kunna vara mitt. Det kan ju vara en riktig partypooper. Gubben, akta dig. Jag har ett starkare öga för Ida. Och du kunde ta dig runt hörnet och bara kyssa dig. Nej! Panik! Alltså hon äter killarna. Ja. Lite svår att lita på. Ska jag gå runt i en jävla burka? Vad ska jag göra? Men alltså, lite oskyldigt där har ingen dutt utav. Gud, alltså. Okej,
we have like the first sex I think in the next episode. Alltså vilket jävla avsnitt. Alltså jag vet inte riktigt, jag är jätteförvirrad. Ni får jättegärna kommentera ner i kommentarsfältet vem ni tyckte det var som gjorde fel i den här situationen. För att antingen så är jag helt efter och bara tyckte att allt var helt överdrivet, eller så gjorde faktiskt Amanda fel. Jag vet inte, jag tycker i alla fall inte att det är någon som har gjort fel i det här. För att med tanke på hur kort tid de har känt varandra så känner jag så här: vem fan bryr sig om man liksom smakar lite på någon, sen går man och smakar lite på någon annan och så testar man sig fram. För att jag menar, det är liksom ett datingprogram, kom igen. Alltså de är ju inte där för att på en natt hitta mannen i sitt liv. Alltså man får ju lov att ändra sig. Jag tyckte bara att hela den här situationen var jätteöverdriven. Men ni får jättegärna skriva vad ni tycker nere i kommentarsfältet, för jag vill veta vad ni tycker. Jag sitter ju bara här och reagerar liksom, men jag vill veta vad ni känner över den här situationen. Sen så vill jag faktiskt tacka er för alla fantastiska tips under förra reaktionsvideon på gäster. Ni får jättegärna fortsätta droppa namn här under i kommentarsfältet på vilka gäster ni vill ha här. För nu har jag ju suttit här själv i 2 avsnitt. Så jag känner ändå att det kan vara dags att ta in en otippad gäst. Youtuber, artist, influencer, alltså någon som inte har så jättemycket med typ själva Ex on the Beach att göra. För att jag tror att det är där, mina damer och herrar och icke-binära, vi faktiskt kan få jävligt bra reaktioner. Rätta mig om jag har fel. Glöm för guds skull inte att tumma upp den här videon, och glöm för guds skull inte att subscribe på min kanal. Så ses vi helt enkelt i nästa video, och det blir nästa vecka. Ta hand om er, puss och kram!